och välkommen till denna informationsfilm om Team Rynkeby Skolloppet. I filmen kommer vi besvara några vanligt förekommande frågor. Varför springer vi? Vart går egentligen pengarna? Registreringen, är det svårt att anmäla sig? Och hur samlas pengarna egentligen in efter loppet? Team Rynkeby Skolloppet är Nordens största motions- och välgörenhetslopp för skolelever. Det handlar inte om att komma först eller springa längst, utan att låta eleverna motionera samtidigt som de tillsammans med klasskompisar och sina sponsorer samlar in pengar. Det bidrar till att vidga elevernas vyer eftersom de får uppleva att de faktiskt kan göra verklig skillnad. I Sverige samlar eleverna in pengar till Barnhjärnfonden. Skolan deltar helt kostnadsfritt och det enda ni behöver göra är att anmäla er på senast 7 dagar efter anmälan kontaktas skolan av det lokala Team Rynkeby-teamet som kommer hjälpa till med förberedelserna inför loppet. I god tid får skolan hem föräldrarbrev, sponsorkort, diplom, affischer och armband till alla elever. Det är därför väldigt viktigt att skolan anger rätt antal deltagare i samband med anmälan. Vi rekommenderar att man anordnar en kick-off för eleverna före loppet. Team Rynkeby har i samarbete med Barnhjärnfonden tagit fram utbildningsmaterial som skolorna kan använda sig av. Efter kick-offen är eleverna rustade för att ge sig ut och skaffa sponsorer. Sponsorerna behöver inte donera några större belopp. Det räcker med några få kronor per varv eller kilometer som eleverna springer. Själva beloppet är inte viktigt. Det viktiga är att eleverna känner att de är med och gör skillnad. Det är upp till varje enskild skola att avgöra hur ni bäst genomför loppet. Under den tid som avsätts till själva loppet ska eleverna springa så många varv som möjligt. Be gärna några föräldrar att hjälpa till med att registrera eleverna och räkna antalet varv. När loppet är färdigt räknar eleverna ihop hur mycket deras sponsorer ska bidra med. Varje skola får en unik Swish QR-kod från Team Rynkebyfonden för inbetalning av sponsorbidrag. Koden finns tryckt på samtliga dokument som levereras till skolan. Skolan ska alltså inte hantera kontanter, inbetalningar med mera. Sponsorbidragen ska betalas in senast 4 veckor efter att loppet har avslutats för att räknas med i årets insamling. När insamlingen är avslutad får skolan ett mejl där det framgår hur mycket pengar skolan har samlat in. Beloppet kan skrivas ut på diplomet som skickats till skolan tillsammans med övrigt material. Team Rynkebyfonden och Barnhjärnfonden vill säga tack för att ni deltar.